Hej! Välkomna till Torren Framtids förskola för telefonplan. Kishani Fonseca heter jag, rektorn på förskolan. Välkomna in! Hej, mitt namn är Dilek. Jag är förskollärare på Torren Framtids förskola. Jag jobbar på avdelning Hallonet. Jag jobbar med de allra yngsta barnen som är mellan 1-2 års ålder. Hej, mitt namn är Kajsa och jag är förskollärare på avdelningen Björnberget och jag är supervisor på den här enheten. Nathalie heter jag, arbetar som förskollärare och utvecklingspedagog. Hej, Nema Moshena heter jag, vi har kock- och köksansvar. Här i köket gör vi allt från grunden. Näringsrik mat, vi tänker efter barnen på huvudet. Vi försöker balansera kosten så att alla barnen får det de behöver. Hej, jag heter Nicola Talasso och jag jobbar här som barnskötare. Vi jobbar med takt- och bildstöd för barnen inom sång, men också för att kunna främja deras språk. För vissa kanske inte har det verbalt som alla andra.